Redo. Ska ske. Ja. Självklart. Ja. Självklart. Ja, min herre. Uppfattat. Redo. Ja, kapten. Ja. Ska ske. Uppfattat. Jägare. Ja, självklart. Ja, kapten. Uppfattat. Självklart. Ja, min herre. Jägare. Ja, min herre. Jägare. Order. Order. Redo. Självklart. Ja, uppfattat. Ja. Order. Redo. Ska ske. Självklart. Jägare. Order. Jägare. Order. Ska. Självklart. Uppfattat. Självklart. Ja, kapten. Ja, min. Ska ske. Vad är din uppfattat? Ska ske, självklart. Ja, kapten. Ja. Uppfattat. Ska ske. Uppfattat. Ska ske, självklart. Ja, kapten. Uppfattat. Ska ske. Ja, kapten. Uppfattat. Ska ske. Ja, självklart. Uppfattat. Självklart. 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 Redo. Orders. Jägare. Vad är din befallning? Redo. Redo. Ja. Ja. Timmerman. Ja. Ja, min herr. Timmerman. Ja. Ska ske. Uppfattat. Ska ske. Självklart. Anfall. Jakob, ska ske. Tillstrida. Ja, kapten. Anfall. Ge fyr. Anfall. Självklart, kämpa. Ja, min herre. Ja, självklart. Byggmästare. Ja, självklart. Ska ske. Tills. Självklart. Uppfatt. Ska ske. Kämpa. Ska ske. Ja, anfall. Ja, kapten. Uppfattat. Självklart. Redo. Ja, kapten. Självklart. Ska ske. Ja, timmerman. Order? Ja, självklart. Ska ske. Ja. Självklart. Ska ske. Självklart. Ja. Ska ske. Självklart. Ska ske. Uppfattat. Order? Ja, min herre. Vad är din befallning? Ska ske. Självklart. Redo. Självklart. Ska ske. Byggmästare. Ja, min herre. Jägare. Ja, min herre. Ja.
Byggmästare. Ja, ska ske. Byggmästare. Redo, ja kapten. Ska ske. Självklart. Redo, byggmästare. Vad är din jägare? Vad är din befallning? Order. Order. Samlare. Vad är din samlare? Redo. Jakob, uppfattat. Ska ske, självklart. Ja, order. Ja. Jakob, uppfattat. Ja, kapten. Ska ske. Uppfattat. Ska ske. Samlare. Ja, min herre. Byggmästare. Kapten. Uppfattat. Ja, min herre. Uppfattat. Vad är din befattning? Samlare. Ja. Vad är din befattning? Ja. Ja, min herre. Jägare. Ja, ska ske. Jägare. Redo. Ska ske. Självklart. Ja. Ja, kapten. Ja, min herr. Uppfattat. Självklart. Redo. Timmersamlare. Jag är sårad. Jag kan inte röra mig. Ja, självklart. Byggmästare. Byggmästare. Ja, min herre. Uppfatta. Självklart. Byggmästare. Vad är din? Ja. Ja. Order. Ska ske. Byggmästare. Ja, min herre. Timmerman. Redo. Timmerman. Bergsman. Vad är det? Ja. Byggmästare. Ja. Byggmästare. Ja. Ja. Byggmästare.
det? Självklart, byggmästare. Redo, timmerman. Ja, min herre. Byggmästare. Ja, byggmästare. Redo. Ja, min samlare. Redo, samlare. Ja, förstått. Till kamp. Ja, självklart. Byggmästare. Order. Ja, förstått. Angrip. Ja, min herre. Till kamp. Order. Ja. Order ska skilja. Jag går nu. Angrip. Ja, till kamp. Ja. Angrip till kamp. Ja, till kamp. Ja. Ja. Angrip. Ja. Jag är klar. Till kamp. Ja. Ja. Angrip. Ja, till kamp. Jag går nu. Angrip till kamp. Ja. Stopp. Angrip. Livet vänder åter. Till kamp. Ja. Till kamp. Jag är sårad. Angrip. Jag kan inte röra mig. Jag bin förbundet. Jag kan mig nicht bewegen. Ja. Ja. Byggmästare. Ja, timmerman. Byggmästare. Redo. Byggmästare. Vad är din befa... Självklart. Jag är klar. Förstått. Ja, timmerman. Order. Byggmästare. Redo, timmerman. Ja, timmerman. Order. Redo. Ja, min herre. Timmerman. Jag är klar. Byggmästare.
Ja, timmerman. Redo? Ja. Ja, byggmästare. Order? Jag går nu. Ja, jag är klar. Ja, förstått. Ja, jag går nu. Ja, förstått. Jag går nu. Ja, jag är klar. Ja, jag går nu. Vad är din uppfattning, byggmästare? Ja, förstått. Jag går nu. Ja, jag går nu. Jag går nu. Ja, förstått. Ja, jag är klar. Till kamp. Ja. Sårad. Jag kan inte röra mig. Vad är din befallning? Ja, självklart, byggmästare. Ja, ska uppfölja. Ska ske. Ja, min herre. Redo. Uppfattat. Jag går, ja. Till kamp. Order. Ska ske. Ja, mitt självklart. Jag kan se. Ja. Redo. Redo, självklart. Självklart. Ja. Ska, ska ske. Livet ska ske. Självklart. Uppfattat. Ja, självklart. Ja, min herre, byggmästare. Vad är din befallning, timmerman? Order? Ja. Självklart. Byggmästare. Redo, min herre. Byggmästare. Redo, byggmästare. Ja, självklart. Bergsman. Ja, ja, byggmästare. Ja, ja, upp, självklart. Ja, min herre, jaka självklart. Kämpa! Ja, min herre. Anfall! Redo. Kämpa, han. Order. Jaka, självklart. Både din brylster. Anfall! Ja, han ska ske. Självklart, kämpa. Redo, självklart, byggmästare. Vad är din befall? Uppfattning av, självklart. Ja, kapten. Ja, ska ske, självklart. Ja, ska ske.
fiende självklart. Uppfatt. Ja, kapten. Anfall! Till strid! Redo. Till strid. Ja, kapten. Till strid. Order. Kämpa! Redo. Självklart. Ja, kapten. Uppfattat. Till strid. Anfall! Ja. Redo. Order. Kämpa! Var redo! Kom, till strid! Order! Kämpa! Var det ditt befall? Ja! Uppfattat! Anfall! Ja, kapten! Uppfattat! Till strid! Ja! Kämpa! Anfall! Ja, kapten, kämpa! Vad det ska ske? Till strid! Anfall! Kämpa! Anfall! Ska ske! Redo? Ja. Byggmästare. Redo? Till strid! Ja. Anfall! Ja. Jag kan höppa självklart, höppa självklart, jag kan. Till strid. Ja, min herre. Ja. Redo, uppfatta. Till strid. Ja, min herre. Till strid. Redo. Kämpa. Ja, självklart. Jag kan det. Ja, min herre. Anfall. Ja, uppfatt. Anfall. Ja, min herre. Till strid! Ska ske! Till strid! Anfall! Ja, kapten! Till strid! Kämpa! Har det din befallning? Anfall! Order! Ja, ja! Kämpa! Order! Jag har det din befallning? Redo! Order! Redo, bergsman. Ja, timmer, bergsman. Order, jag kan uppfatta till strid. Ja, men det ska ske. Jag kan självklart. Kämpa! Order. Till strid, kämpa! Anfall, till strid. Ja. Kämpa! Var det din befallning? Anfall! Order, ja. Till strid, kämpa! Orden, självklart. Ja, självklart. Byggmästare. Har det din befallning? Till strid. Ja, ska ske, självklart. Ja, min herre. Ja, kapten, ska ske, självklart. Ska ske, ska ske. Till strid. Ja, kämpa. Redo. Till strid. Anfall. Ja, min herre. Ja, kämpa. Har det din befallning? Till strid.
Yes,